BMJ 850. Det är ett litet klubbaggregat. Och det passar på maskiner från 2 ton och upp till 5. Jag har själv personligt testat det både på 2 ton och på 5 ton. Och självklart när du har det på en 2 tons maskin så vill det ju ge lite låg effekt på oljeleveransen. På en 5 tons maskin så ger det lite i överkant av olja. Så på en 5 ton så verkar ju detta 100%. Och den filmen vi har visat här idag nu, det är ju med denna 5 tons maskin och en oljeleverans på cirka 65 liter. Effekten, den är ju helt topp. När du tänker på vad du får igen för de kronor du lägger igen i ett sånt klippaggregat som detta, så får du ett rimligt redskap med god effekt. Och du får en stor nyttvärde av det, att du, så länge du har det på en gravmaskin, att du kan rycka ganska långt ut förbi, ner förbi kanta, över och utover och längs vägskulder. Och han tar både gras och han tar träverk upp till 20-40 mm. Utan något sånt väldigt stort problem, han slår det av. Det är ju klart att detta är en rotorklippa och den slår av. Och det vill säga att det akkurat första dagen efter du har slått av så ser det inte så fint ut som när du klipper det med sax. Men det rätter sig fort, när det tar sig fort in igen. Graset ser det ju helt perfekt. Nu har vi klippt lite sent på året. Och det är en fördel att klippa det sent på året. Det betyder att du tar vara på en del av insekterna som är i graset. De börjar gå på hällen och inte är så aktiva. Och detta har fått lov att blomstra av. Så vi klipper det efter insekterna är färdiga. Är du i marknaden efter ett klippaggregat till gravmaskinen din, så går du in på v.no så vill du finna utvalget vårt där.